This year's prize is about harnessing the power of evolution. Årets pris handlar om att bemästra evolutionens kraft. Kungliga Vetenskapsakademien har idag beslutat att utdela 2018 års Nobelpris i kemi med ena hälften till Frances H. Arnold för riktad evolution av enzymer och med andra hälften gemensamt till George P. Smith och Gregory P. Winter för display av peptider och antikroppar. The Royal Swedish Academy of Sciences has today decided to award the 2018 Nobel Prize in Chemistry with one half to Francis H. Arnold for the Directed Evolution of Enzymes and the other half jointly to George P. Smith and Gregory P. Winter for the phage display of peptides and antibodies.